Var inte sån. Du vet inte vad mer jag skulle få veta något. Jag lyckades inte så bra i alla fall. Du vet, jag kommer älska dig, bara... Skitsamma. Kan du slutföra dina meningar? Ja, vi är alldeles olika. Han och jag passar perfekt ihop. Vi klickar direkt. Tja. Johnny boy, vad får vi se?